Jag menar läkare, va? Vem hade inte velat bli läkare? Då kan man ju skriva ut alla roliga karameller till sig själv. Och sådär, va? Men man behöver inte gå liksom 11 år i skolan för att bli specialist inom läkare. Nej, man tar jobb på Försäkringskassan. Ja. Och liksom, de är helt fantastiska. Och jag undrar, googlar de möjligtvis kanske? För att de vet ju precis allt. Jag menar, du kan ju ha 14 läkarintyg på att du faktiskt inte kan jobba. För att ryggen eller öronen eller att du har fibromyalgi som måste vara en hemsk sjukdom. Sådär, va? Jag menar, men på Försäkringskassan. Jag menar, du behöver ju bara knappt ha gått ut gymnasiet. Du kan rubbet. Och utan att du träffar människor så vet du precis vad den klarar av och inte klarar av. Jag menar, kan du gå 30 meter i en korridor? Du kan jobba heltid som bilmekaniker och så jobba lite extra inom vården. Ja, så nu ska jag jobba på Försäkringskassan. För då kan man mycket mer än både Google och Wikipedia och läkare och sådär. Så gud vad så. Jag är så smart. Jag är ju smartast allihop, eller hur, Frans?